Idag är det 19 januari 2023 och det är 10 grader i växthuset nu och 0 grader ute i skuggan. Och solen lyser idag. Yippie! Ser ni? Ja, svårt att se nu. Det blir mörkt när jag filmar mot solen tyvärr. Tidigare i morse så var det faktiskt minus 2 grader ute och cirka 4-5 grader i växthuset. Så det är lite skillnad ändå i växthuset och utetemperaturen när solen är framme och lyser. Hej allihopa! Nu ska vi se här, min nya sticka här. Har jag inte lärt mig hur man ska hålla riktigt. Så. Kommer så himla nära. Vad är det för något? Ja, i år så tänkte jag börja med att vinterså och förså lite tidigare än förra året. Det gick ju väldigt bra faktiskt förra året för mig, för första gången och vinterså. I år så tänkte jag dock att vinterså i större krukor, mina klassiska 5 liters krukor som ni vet, som jag brukar använda i tidigare avsnitt då. De här 5 liters krukorna som jag får gratis från ett Tuja-företag här i närheten. Jag köpte Tuja av dem för länge sedan i samband med när vi byggde vårt hus då. Så planterade vi också då samtidigt våran lilla Tuja-häck. Och de krukorna som blev över då från Tuja-planterna, de gav jag bort det, dumt nog. För nu så hade jag ju velat ha dem då. Men det löste sig, för jag har fått tillbaka dem på ett sätt kan man säga. För de här krukorna som man kan få gratis från det här företaget, de brukar alltid annonsera ut varje höst på Blocket, som jag upptäckte för några år sedan nu då. Så bor du i Mjölby, eller i närheten, i Östergötland, så är det bara att åka och hämta krukor där varje höst. De brukar annonsera på hösten då. De skänker typ 100 000 krukor eller vad det är. Och jag har ju då varit och hämtat där nu då, varje år. Så det är de jag ska ta och förså i. Och de här grödorna då, som jag förså ute i växthuset, när det är minusgrader fortfarande ute, går det att göra med då. För att jag lyckas inte med dem inomhus. Det är ju bland annat broccoli, rödkål, spenat, gul och röd lök, persilja, sallad. Rödbete ska jag testa för första gången i år. Alltså inte i växthuset, när det är kallt ute har jag inte testat tidigare. Utan jag har gjort det i kruka inomhus. Sen har jag ställt ut den jättestora krukan ute i trädgården. Men i år ska jag testa det i växthuset också. Får vi se om det funkar, jag har ingen aning. I alla fall, de här grödorna tål kyla. Så när det blir varmt här inne, som det blir i slutet av februari ungefär, då börjar de här gro. Och förra året så sådde jag i äggkartonger. Och i hästbajs också då, förstås. Färskt hästbajs. Färskt för mig är ju när hästbajset är under ett år gammalt då. Det som grodde först då, i det experimentet förra året, det var faktiskt salladen som grodde först. Och det tog ungefär 2,5 veckor för det att börja gro då. Jag sådde tidigt i början på februari, 7 februari om jag minns rätt. Och sen så kom salladen upp 24 februari. Så 2,5 veckor ungefär tog det för salladen att titta upp. Och sen så småningom så kom ju de andra grödorna också upp då. Men det tog nog kanske 3 eller 4 veckor för dem innan de kom upp då. Och sen har de liksom växt på här och blivit jättefina här inne då. Men i år så ska jag inte så dem i äggkartonger. För att jag märkte att grödorna fick inte plats riktigt i äggkartongerna. Alltså rötterna under äggkartongen började liksom synas väldigt väl. Den hade liksom tagit sig igenom äggkartongen. Så det var ett nät fullt med rötter då. När jag skulle sätta ut dem i början på... Nej, det var... Jag satte ut dem i slutet av april. För jag tyckte att nu var det dags att sätta ut dem. Jag hade nog lite bråttom tror jag också. Men grejen var det att förra året var ett speciellt år. Det var minusgrader ända fram till början på maj. Alltså i 4 månader var det minusgrader på nätterna och plusgrader på dagarna då. Så det var lite annorlunda år. Som jag inte har tänkt på tidigare kanske.
Kanske brukar vara så alltid, jag vet inte. Jag satte ut dem och testade redan i april. För i april här hos mig i Östergötland i zon 2 och 3 så brukar det ibland vara väldigt varmt. Det kan vara liksom 20 grader plötsligt i april, i slutet av april. Och ibland så är det jättekallt, runt 10 grader bara. Jag tänkte jag skulle testa i alla fall då i april och sätta ut några. Men plantorna var då tyvärr för små. Så broccolin till exempel blir uppäten. De var alltså väldigt små då. Och det var inte mördarsniglarna som åt upp dem, utan det var några andra små, små vitljusbruna sniglarna som åt upp dem. Jag vet inte vad de heter riktigt. Men de åt upp mina broccolis för att de var för små. Så då fick jag ju så nytt igen. Så ja, i maj fick jag ju börja om igen då med broccolin. Men då gick det ju fort, för då var det ju varmt här i växthuset verkligen. Och sen sådde jag dem då inte i äggkartonger, utan då sådde jag i mina de här klassiska 5 liters krukorna då, som jag har fått gratis. Så då bara satte jag ner ett helt gäng med frön bara och hoppades på det bästa. Och de kom upp faktiskt, och sen så planterade jag ut dem i juni tror jag det var, eller juli. Hela klumpen planterade jag ut. Så jag kanske delade upp dem lite så här, 3 och 3 eller 4 och 4 och sådär. För jag vill inte skada rötterna då, när man särar lite för mycket på dem då. Men i alla fall, det kan jag visa här hur jag gjorde. Och de vart jättefina sen. Jag kunde skörda sen lite senare dock då, men de höll sig ända till december. Och sen nu i januari så åt rådjuren upp dem. För jag hade inte täckt in dem med fårulla. Utan rådjuren åt upp dem sen i januari. Innan var de jättefina och gröna. Och vi skördade ända in i december faktiskt. 2022. Men i år blir det inga äggkartonger. Och sen har jag lärt mig det här nu. Alltså jag är så himla envis med det här att jag ska ta ut dem så himla tidigt. Alltså att jag planterar ut mina växter alldeles för tidigt. För att jag hoppas på, ja men snart får jag skörd. Men har inte hjälpt. Jag har varit för tidig där. Och då har djuren ätit upp dem då istället. Så det är inte så bra. Så i år så ska jag inte göra det här misstaget. Och med hjälp av att jag har dem i större kruka. Så att rötterna liksom kan få mer plats och växa neråt, så tror jag att de hinner att bli lite större när det är dags att sätta ut dem i odlingslandet då. Men det hände ju likadant med spenaten till exempel. Den blev ju också uppäten, den var för liten för att planteras ut, tyvärr, förra året. Så ska jag inte göra i år, utan jag väntar lite till. Och fördelen med de här stora krukorna är ju då att rötterna får ju plats att växa lite neråt, och plantan kan även växa lite mer uppåt innan jag sätter ut dem i odlingslandet då. Och när jag sätter ut dem i odlingslandet, det beror ju faktiskt på temperaturen ute. Enligt min erfarenhet så ska man ju vänta kanske 10 grader. Dygnstemperatur, nattemperatur också, 10 grader. För då klarar sig plantan lite bättre, och sen gärna att de är lite större också så att de inte blir uppätna. För nu har jag erfarenhet av det alldeles för många gånger att de har blivit uppätna just på grund av att de är för små då. Och precis som förra året så täcker jag ju in allting under en fiberduk här. Här har jag bladpersilja. Jag har ju faktiskt kvar i landet från vintern. Det har faktiskt överlevt i odlingslådan i år. Helt otroligt. Jag vet ju att de är 2-åriga, men tidigare år så har de liksom blivit dåliga på grund av att jag har täckt in dem med löv. Men i år så täckte jag inte in dem alls. Det är vad jag tror i alla fall, att det beror på att jag har täckt in dem med löv. Och sen så har de blivit dåliga på grund av det under lövtäckningen. Jag vet inte. Det är min hypotes i alla fall. Eller analys. Men i år så har de klarat sig jättebra ute. Bladpersiljan. Direkt i odlingslådan utan täckning av någonting. Så jag hoppas att de överlever. Men jag sår några för säkerhets skull ändå här. Här har jag lite rödkål. Som förra gången. Och det var bara en som jag lyckades få att överleva sist i äggkartongen. När jag planterade ner den i odlingslådan då. Och behöll äggkartongen kvar då, förra gången. Allt annat blev uppätet i äggkartongen. Just på grund av att de var för små. Jo, jag sådde några i januari förra året. Inomhus, rödkål. Och sen planterade jag ut dem, ja. Det var de som överlevde, en av dem i alla fall. Men de hade ju hunnit bli lite större också. Eftersom jag sådde dem tidigt då. De var ju långa och rangliga, men de överlevde, några av dem i alla fall, ute. Och sen några blev uppätna. De som var alldeles för små.
De äggkartongerna överlevde inte alls. Här har vi broccoli. Rödkål igen, rund variant. Och så broccoli. Och här har jag selleri. De där är ljusgroende. Det innebär att man lägger bara dem på ytan på jorden. Och mangold. Här var ingenting. Här har jag sått någonting. Jo, broccoli var det här också. Och sen rödbetor. Och sen har jag gul och röd lök från mina egna frön där också. De funkar jättebra att odla i växthuset. Den här fiberduken då som jag lägger över. Den kommer ligga här ända till mars kanske. Den är ju faktiskt lite värmande, fiberduken. Jag gillar inte att använda fiberduk annars för det är lite plast i dem. Och jag vill helst inte ha dem utomhus heller. För att när regnet kommer så kan det faktiskt de här smula sönder och hamna ute i naturen. Och det vill jag inte. Så jag använder dem mest i växthuset bara. Jag vattnar ingenting nu. Utan hästbajset är ju väldigt fuktigt redan. Och fukten håller sig kvar här länge. Eftersom det är kallt ute så behöver jag inte vattna någonting. När värmen kommer i slutet av februari lite mer, runt 20-25 grader blir det här inne då. Och så blir det ju ljus som kommer från alla håll. Det kommer ju liksom, ni ser det, ett växthus det är ju så, att det kommer liksom ljus från alla håll. Och då börjar fröerna gro, helt enkelt. Och de här fröerna passar ju väldigt bra att ha ute i växthuset och gro. De andra fröerna har jag inomhus och gror. Gurka och majs och melon och där då. Och tomat. Det kör jag inomhus istället. Och chili och paprika också då. Jag vattnar ingenting nu utan kanske i början på mars eller mitten på mars när det börjar bli lite varmare här. Då kommer jag igång och vattna lite. En gång i veckan kanske. Jag får känna lite på jorden men jag märkte att i äggkartongerna så blev det ju mycket torrare då. Då fick jag ju vattna oftare då. Men plasten håller ju längre fuktigheten i krukarna då. Och sen tar jag inte bort fiberduken förrän plantorna har växt i en viss höjd då. Så att det inte går emot för mycket då. Och håller fiberduken kvar tills, jag vet inte, ungefär i april kanske kan de vara där. Men nu kan jag göra annat i trädgården eller med bygge i gäststugan och så vidare. Nu behöver jag liksom inte stressa med det här mer. Nu kan jag bara låta det vara för jag behöver inte vattna någonting nu. Och jag hade ju tänkt att plantera mitt valnötsträd där i framtiden. Men det har jag ju redan planterat i en annan del av nya köksträdgården som jag har visat i en film tidigare om ni vill se den. För att fördelen nu på vintern nu och våren här är ju att jag får in mycket sol här. Och när det står ett träd där i vägen så skuggar det lite för mycket tycker jag på vårvintern. Men på sommaren är det ju perfekt, men för då får jag ner temperaturen i växthuset då. Men jag har ju där en gardin och så får jag sätta lite mer där sen i år, tänkte jag. Så jag skuggar och sänker temperaturen lite mer. För det blir lite för varmt här på sommaren då, men på vårvintern är det ju perfekt att det är öppet liksom här. Och då kan, men grödorna kan ju gro lite snabbare och lättare. När det får ljus också, från alla håll och kanter, tänker jag.